Under tre kvällar i höst ses vi på rangeriet och pratar om sex, vänskap och skörhet. Sånt som vi kanske inte pratar så ofta om med våra manliga vänner. Kom och delta, själv eller med dina vänner. Vi gör det för att bli bättre på att snacka om våra känslor, för att stärka och fördjupa våra relationer och för att befrias från förväntningar och föreställningar som begränsar. Och för att vara med att skapa ett jämlikt samhälle. Det börjar med oss.